Så mitt föredrag här heter Hur ska trådlös 5G-teknik hantera 1000 gånger mer data? Så vem är jag? Emil Björnsson heter jag. Jag är civilingenjör i teknisk matematik som jag läste i Lund. Det är ämnet man väljer för man inte vet vad man vill läsa. Men man vill vara civilingenjör i alla fall. Så väljer man teknisk matematik och sen så inriktar man sig på något annat senare när man kommer på det. Det gjorde jag. Jag kom på att jag ville hålla på med telekommunikation. Så jag flyttade till Stockholm sen. Doktorerade på KTH. Så jag är teknologidoktor i telekommunikation. Därefter så flyttade jag till Paris. Jobbade där i 2 år på ett universitet som heter Superlek. Och därefter så flyttar jag hit. Och idag är jag docent och lektor i Linköping. Docent betyder att jag får undervisa andra forskare, andra doktorander. Och lektor betyder att jag undervisar på grund av avancerad nivå. Jag forskar och tar patent på 5G-teknik. Och jag har en grupp på 9 personer ungefär som jag jobbar med doktorander och postdocs som forskar med det här tillsammans med mig. Och innan jag försöker besvara frågan så tänkte jag berätta lite vad är trådlös kommunikation för någonting. Jo, de flesta av er har antagligen en sån här mobiltelefon. Och när man använder den så skickas det signaler fram och tillbaka mellan den och en accesspunkt. Och den här accesspunkten kan vara en sån här wifi-station som hänger bak i klassrummet. Eller så kan det vara en sån här mobilmast som sitter på den här byggnaden eller grannbyggnaden. Och när man använder sin telefon så skickas det signaler fram och tillbaka här. Och det är en så kallad trådlös överföring. Man säger att det är en elektromagnetiska signaler som skickas. Och det låter kanske lite fancy, men det betyder egentligen att det är ljus fast på våglängder som våra ögon inte kan se. Men som antennerna som sitter i mobilen och i de här accesspunkterna kan detektera och kan sända ut. Och det man skickar är någon digital information, alltså ettor och nollor som beskriver det man vill berätta. Så det kan vara text, det kan vara ljud, det kan vara bilder, det kan vara video. All typ av information som man har på internet eller sin telefon är beskrivna av ettor och nollor någonstans, även om man själv inte behöver bry sig om den delen av det hela. Och vi har en snabb utveckling av mobilkommunikation. Så när jag växte upp så dök de första telefonerna upp och fåtal personer hade mobiltelefoner. Men idag så har vi stort sett alla det. Och dessutom så förbrukar man mer och mer data hela tiden. Så varje gång man skaffar ett nytt abonnemang eller förnyar någonting så brukar man bli erbjuden fler gigabyte per månad. Och det är då ett tecken på det. Och det man använder sina telefoner för, ja, man använder fortfarande för röstsamtal, men även strömmande video, spel, sociala nätverk. Och sen så dyker det upp nya så här killer apps som man inte tänkte på tidigare att det här måste jag ju ha, måste hålla på med, men som ingen kunde förutse. Så förra sommaren här när jag satt och åt lunch så såg man att alla gick förbi och checkade in i ett Pokestop, för det var det Pokémon som var stora grejen. Liksom. Det var ingen som kunde förutse att alla skulle gå runt med det helt plötsligt. Liksom. Så de nya användningsområdena och att man använder de gamla mer och mer, det gör att datatrafiken som skickas ökar hela tiden. Varje år så ökar det med ungefär 50%. Så om man 2015 skickade ungefär 0,7 gigabyte per person och månad, om man sluter på alla personer på hela världen, så kommer man om några år, 2021, och skicka ungefär 6,5 gigabyte per person och månad. Och nu kanske det är flera av er här som har ett abonnemang på en 10-20 gigabyte eller något sånt där. Det betyder ju att det finns folk i andra delar av världen som inte använder någonting alls nästan. Så det är här som man sluter på alla personer. Och man kommer då med den här ökningen på 50% per år, som är en exponentiell ökning, på en 15 års sikt behöva ungefär 1000 gånger mer datatrafik. Det är vad som kommer dyka upp. Och även om vi har en teknik som fungerar ganska bra idag, så behöver man hela tiden förnya den här tekniken för att klara av det där. Så vi behöver ny teknik för att klara av 1000 gånger mer data. Och den anledningen så har man olika generationer av mobiltelefoni. Så 1981 så dök i Sverige den första generationen 1G, som det kallas idag, upp. Och det var en analog teknik. Det betyder att det är precis som när vi lyssnar på radio och bilen. Och det betyder till och med att om man hade lite mer avancerad radio, då kunde man lyssna på andra som pratade i sin mobiltelefon via den. Vanligtvis var ju personer på helt olika ställen, så man kunde bara lyssna på ena halvan av samtalet. Sen 10 år senare, 1991, så dök den andra generationen, 2G, upp. Det var en digital teknik som då bygger på lite liknande idéer som idag. Så att det man håller på med är ettor och nollor som skickas. Och
sen så 2001 så dök den tredje versionen, 3G, upp. Det var av den anledningen som operatören 3 finns. De tog 3an för det. Därför funderade många om de skulle byta namn till 4 när nästa generation dök upp. Det gjorde de inte. Det som var nytt med 3G då var i synnerhet att man kunde använda internet i sin telefon. Tidigare så kunde man kanske skicka något mail eller sånt där. Nu kunde man plötsligt titta på video och göra videosamtal och möjliga sådana saker. Men för att hantera kapaciteten så fick man 10 år senare, 2010, komma med en ny generation. Då var det mobilt bredband. Då ville man att det skulle vara lika bra ungefär som bredband man har hemma. Så att man kunde hävda att du skulle kunna ersätta det på något sätt. Och sälja ännu mer av det hela. Man skulle använda det även för folk som inte är mobila, som inte går runt utan till sitt surfplatta till exempel. Och om man ser det här, det är ungefär 10 år mellan varje generation. Då kan man förutse att runt 2020 så kommer det komma en ny generation. Det betyder att idag så håller forskare på att komma på vad 5G ska vara för någonting. Det man har tänkt sig att den ska bli bra på är att den ska bli snabbare än vad det är idag. Den ska klara de här 1000 gånger mer data som man vet kommer behövas över 15 års sikt. Sen vill man också att den ska bli bättre på en massa saker som man inte tänker så mycket på idag. Och den ska bli mycket pålitligare så att man kan räkna med att polis och räddningstjänst kan använda det här istället för sitt eget nät. Man vill att folk ska kunna lita på att det fungerar överallt, precis som man litar på att elnätet funkar. Idag så är det, men jag har ingen täckning, då kan jag inte göra någonting. Det vill man försöka bli av med. Och man vill att det ska bli energieffektivare, så att man kan ha inte bara mobiltelefoner som man laddar en gång om dagen, utan även en massa sensorer och mätare man sätter upp med ett batteri som varar i 5-10 år. Och då måste man göra det väsentligt mycket energieffektivare. Så det är vad man har tänkt sig att den här 5G-tekniken ska göra. Och innan jag går in på hur man ska uppnå den här 1000-gånger-delen, så låt oss prata om vad är trådlös teknik. Jo, det betyder att mellan en sån här accesspunkt och ens mobiltelefon så skickar man elektromagnetiska vågor som beskriver det man vill berätta. Och det strålas ut härifrån och tas emot här. Och man kan tänka på det här ungefär som att du skulle ha en glödlampa som blinkar hela tiden väldigt snabbt. Och på den här sidan så har du som en kamera som tar bilder på det här. Och för varje bild så vill du avgöra lampan av eller lampan på. Och på det sättet så kan du tänka att det här var en etta eller det här var en nolla som skickades. Det är så själva grundprincipen. Fast det är nog inte synligt ljus, utan det är andra elektromagnetiska vågor man skickar. Digital kommunikation betyder då att de här vågorna man skickar beskriver digitala bitar. 1 och 0. Så att de här 00, 10 och så vidare, den här sekvensen kanske beskrivs av den här signalen som man skickar genom luften. Och för att man ska kunna göra det här, man kan inte skicka en nolla genom luften, vad är det? Det måste vara en signal. Då bestämmer man att man hackar upp den här sekvensen som 1 och 0 vill ha i små bitar. Så 00, vi tar den här, skickar det först. Sen 10, skickar det sen. Och så gör man en massa sådana här sändningar. Man gör det med någon mikrosekund emellan. Så det betyder att man kan ha 1 miljon eller ännu fler sådana här sändningar per sekund. Så man skickar de här jättesnabbt. Hur funkar det då? Jo, låt oss ta ett exempel. Där om man ska skicka 00 så skickar man den här röda sinusvågen. Om man ska skicka 01 då skickar man också en sinusvåg fast den är förskjuten lite grann, den gröna här. 11 skickar man den lila här och 10 den blåa. Så man har en uppsättning av olika signaler som man väljer vilken av dem man ska skicka beroende på vad det är för information man ska ha. Så som ett exempel då. Säg att det är den här sekvensen av bitar som man vill skicka. Tittar vi först 00. Ja, men det var den här röda signalen. Då tar vi den här signalen och så skickar vi den först. 10, men det var den blåa här. Då tar vi den blåa signalen och skickar den här. Och nu är det inte färgen som är det man skickar, utan det är faktiskt den egentliga formen på det hela som är det viktiga. Så 11 var den lila, 01 var den här vågen. Och sen nästa gång så man får 11 igen, ja men då tar vi samma signal igen och skickar den. Så håller man på så där och skapar en sån här sekvens. Och de här sakerna börjar sånt här tidsintervall, kanske en mikrosekund. Så det här är den signalen som man skickar från sin mobiltelefon till exempel upp till en accesspunkt. Det som är lurigt då i trådlös kommunikation är att det man egentligen mottar, det är någonting som är helt förstört. Med en massa brus och massa distorsioner som ser ut så här. Så utmaningen för oss som kommunikationsforskare är att vi kommer fram till hur ska vi kunna trycka in så mycket information här. Göra de här intervallen så korta som möjligt och ha så många olika sådana här varianter. Men samtidigt ha möjlighet att från det här vi mottar gissa rätt på vad som skickades från början.
Och det är en stor utmaning. Men det är något som man har löst och som vi ger kurser om. Så då kommer vi då till den här frågan. Hur kan trådlös teknik hantera 1000 gånger mer data? Det vi vill göra är alltså att öka datatakten. Och det kan man mäta i bitar per sekund. Och vi vill hantera 1000 gånger mer data över en viss yta till exempel. Det kan vara staden, det kan vara campus här. Det kvittar egentligen, det viktiga är att vi har en yta så här. Här har vi mobiltelefoner och vi har laptops, vi kan ha andra surfplattor och sånt där. Och det är de vi vill leverera den här dataöverföringen till. Och den har vissa kvadratkilometer som yta. Det finns en formel för datatrafiken i mobilnät som man mäter i kapacitet. I bitar per sekund per kvadratkilometer, alltså sån här yta. Och den kan man dela upp i tre olika faktorer. Det ena är att vad man gör är att man delar upp det här området i små områden som man kallar för celler. I varje cell har man en accesspunkt som kan vara de här basstationerna man sätter upp på hustaken. Och antalet sådana här accesspunkter man sätter upp är då celldensiteten, celler per kvadratkilometer. En annan sak man kan prata om är spektraleffektiviteten. Det är något slags mått på hur effektivt kan de här accesspunkterna skicka signal till dig och du kan skicka signal tillbaka. Det mäter man i bitar per sekund, per hertz, per cell. Så celler, vad är de här celldensiteten? Vad är hertz för någonting? Jo, det är så mycket utrymme i frekvensområdet som man använder sig av. Och det är den nästa faktorn här. Tillgängligt spektrum mäts i hertz. Vill man ha sådana här bitspektrum, om man vill ha ensamrätt på den så måste man betala miljarder till Post- och telestyrelsen. Vill man använda det för wifi, då finns det färdigbestämda områden för det. Så vi har de här tre olika faktorerna och en bra koll är att man kan ta de här enheterna, multiplicera ihop dem och säga att man får bitar per sekund per kvadratkilometer. Då kan man verifiera att den här formen är i alla fall korrekt, eller förhoppningsvis så. Vad är användningen av den här formen? Jo, den säger att om vi vill göra kapaciteten 1000 gånger större, då måste vi förbättra de här tre olika faktorerna så att de tillsammans multiplicerar upp till 1000. Och det är inte jag som har kommit på det, utan 2011 när man började fundera inför nästa generation, då sa folk på Nokia att vi tror att vi behöver 10 gånger högre celldensitet, 10 gånger högre spektraleffektivitet och 10 gånger mer spektrum. 10 gånger 10 gånger 10 av 9000. Det är ett sätt att leverera 1000 gånger högre kapacitet. Ett annat sätt som SK Telecom, som är South Korean Telecom och teleoperatör i Sydkorea. De föreslog att vi tror att vi måste sätta upp mycket fler mobilmaster. 56 gånger mer av det. Vi kanske kan förbättra spektraleffektiviteten med 6 gånger. Och vi tror bara att vi har råd att köpa 3 gånger mer spektrum. Eller att det bara finns sånt utrymme. Multiplicerar man ihop de tre faktorerna så får man ungefär 1000 också. Vilket är poängen då. Det viktiga här är inte vilka siffror man sätter här. För att vilken forskare man frågar som helst så har de sina egna siffror där. Men det viktiga är att man måste förbättra alla de här tre sakerna. Annars så har man ingen större chans att få det att multiplicera upp till 1000. Så därför tänkte jag kort gå igenom vad man kan göra inom de här tre olika områdena. Den första faktorn var hög celldensitet. Och de här mobilnäten vi har, de kallas för cellulära nätverk. Eller man pratar om cell phones på amerikanska och engelska. Och det är för att man delar om upp området i celler. I varje cell har man en accesspunkt och den accesspunkten, en basstation till exempel, den ta hand om användaren som är där. Så din mobiltelefon mäter vilken accesspunkt är närmast mig och så skickar den signaler fram och tillbaka till den. Och hur ökar man celldensiteten? Det behöver inte vara svårare än att man sätter upp fler master. Och det är det man har gjort historiskt. Så i 1G så kanske man hade 10 km mellan masterna. Och sen så idag har man 200 meter i en stor stad. Eller kortare till och med liksom i mitt i city. Så att om man går från att på ett visst område ha 7 celler till ännu fler, ja, då kan man pressa in mycket mer datatrafik här. Man får kortare avstånd mellan dig och accesspunkten, man behöver inte använda lika mycket energi av den anledningen. Och utmaningen dock är att du vill att inom varje cell så ska du kunna skicka lika mycket data som förr. Men när du har många fler accesspunkter, många fler celler på ett visst område, då är det mycket fler chanser att de här stör varandra. Och det är en av utmaningarna som vi som kommunikationsforskare tittar i. Hur kan vi sätta upp fler master och undvika att de stör varandra allt för mycket. Den andra faktorn är högre spektraleffektivitet.
Och där får man gå till ett område som heter informationsteori, som vi undervisar om på universitetet, som säger hur snabbt kan man rent teoretiskt skicka information från punkt A till punkt B. Till exempel från en antenn till en annan antenn. Och det som är tråkigt är att den säger att det är ganska svårt att förbättra det här. För att även om du ökar effekten linjärt så här, så går spektraleffektiviteten knappt upp. I början här kan man se en liten förbättring, men sen händer ingenting. Så varje fördubbling du vill göra så måste du använda 17 gånger mer effekt. Så från 1 watt till 17 watt och sen 17 gånger 17 watt. Det går väldigt snabbt uppåt liksom. Så det är inte så man vill göra. Utan det man kommer på då istället är att man istället för att göra som idag har en accesspunkt med en antenn som strålar ut som en glödlampa liksom i alla riktningar. Så vill man istället ha något man kallar för MIMO-teknik. Många ingångar, många utgångar. Man har många antenner och inom varje antenn så har man många små antenner. Och de gör det möjligt att rikta signaler. Man kan tänka det som att man har en strålkastare som liksom följer dig där du är. Och om du bara lyser ditåt, då kan du ju lysa åt en annan person där borta och skicka en annan signal där. Och på det sättet så kan man skapa de här signalerna som riktas till 10 olika personer samtidigt. Och på det sättet så kan man få 10 gånger mer överföring. Och man riktar inte rent fysiskt en strålkastare utan man gör det här elektroniskt istället. Med frekvensspektrum var den tredje faktorn. Och vad är frekvensspektrum? Man lyssnar ju på radiokanaler där på 100 MHz ungefär. 105 eller 80 eller vad man nu har för radiokanal. Och man vill hitta ett visst område i frekvensspektrum som man använder sig av. Inte bara en viss frekvens utan ett område runt den där. Och ju större det området är, desto kortare kan man göra tiden mellan varje sån här sändning. Så om man får dubbelt så mycket så kan man trycka in dubbelt så många sändningar av 1 och 0 per sekund. Frågan är bara, finns det oanvänt spektrum som vi kan använda oss av? Och i det här lilla området mellan 300 MHz och 5 GHz, där ligger liksom alla saker vi använder idag. 2G, 3G, 4G, tv-utsändningar, militära användningar och massa andra saker. De är alla intryckta här. Så även om vi skulle ta bort alla de sakerna som inte är mobiltelefoni, så det är svårt att trycka in mycket mer här. För att idag har vi 580 MHz för mobilnät och 540 MHz för wifi. Det är ungefär 1 GHz i ett område från ja, säg 0 upp till 5. Det finns liksom 5 GHz. Vi använder en av dem. På sin höjd skulle man kunna få 5 gånger mer. Men det är inte realistiskt att man skulle kasta ut alla andra från det här. Vad man måste göra är att man tänker att men den här frekvensaxeln den fortsätter uppåt här med mycket högre siffror. Och här finns det områden runt 30, 70, 100, 200 GHz som inte används till någonting idag. Och där skulle man kunna hitta jättestora områden. Jättemycket frekvensspektrum. Det enda problemet är att vi inte riktigt vet hur vi bygger system som kan använda sig av de här sakerna. Så utmaningen är att ju högre frekvens man har, desto sämre tar de här signalerna sig igenom saker och ting. De tar sig inte igenom väggar. De tar kanske inte ens igenom din hand. Så att om du håller telefonen så här så kanske bara signalerna kan gå ut åt det hållet och inte liksom genom din hand som de gör idag. Och eftersom ingen har byggt sådana här system tidigare heller så måste man designa ny hårdvara som klarar de här sakerna. Så sammanfattningen då. Frågan jag ställde var, hur ska trådlös 5G-teknik hantera 1000 gånger mer data? Och då hade vi tre saker. Högre celldensitet, sätta upp fler accesspunkter per kvadratkilometer. Så man minskar avståndet mellan dem hela. Och jag tror att man kanske kan öka det fortfarande med en 10 gånger mer. Högre spektraleffektivitet. Här är lite påverkat av att det här jag forskar inom. Men det handlar om att rikta signaler till många användare. Och jag använder som MIMO-teknik för det. Och jag tror att man kan göra 20 gånger mer där om man pressar det hela. 20 användare samtidigt. Den tredje faktorn var mer frekvensspektrum. Så att man kan få in fler sändningar per sekund. Och då måste man gå till väsentligt högre frekvenser än förr. Och jag tror att man kan uppnå kanske 5 gånger mer där. Och 10 gånger 20 gånger 5, då kommer vi upp till de där 1000 gångerna som jag pratade om. Så det är min gissning, men man kan sätta andra siffror här beroende på vad man har för egna åsikter. Vill man veta mer om 5G så kan man till exempel gå in på YouTube, söka på mitt namn. Eller gå in på fjärdeuppgiften.se där samma intervju finns. Intervju som på 10 minuter där jag pratar om 5G-tekniken rent generellt och hur operatörer och företag tänker kring den.